Jag hoppas ni tycker om oss efter videon också. Hur ska jag säga det här då? Du var så sjukt. Det här är det sjukaste jag har hånglat med, inte legat med. Hur jobbigt tycker du egentligen det är när någon säger att jag är roligare än dig? Visste det? Amanda, alltså, var det inte Amanda du som... vi ska svara på frågor här. Hej, Tvillingbär här, Emma och Amanda. Var det dags för idag? Idag ska vi grilla varandra. Jajamän. Så jag har skrivit några frågor till Amanda. Amanda har skrivit några frågor till mig. Som ska vara liksom jobbiga. På riktigt. Har vi en livlinje? Har vi en pass? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte vi ska vara det. Inte en enda. Nej, jag tycker inte det. Okej. Okay. Jag hoppas ni tycker om oss efter videon också. Jag hoppas du tycker om mig. Det kan jag säga redan nu att det kommer jag inte göra. Det kommer inte bli fler videos efter detta. Vi kommer hata varandra. Det här kan vara den sista videon ni ser med oss. Ja. Jag har förgiftat vattnet. Ska jag börja? Du får börja. Okej. Okay. Får vi se vad nivån är. Nu blev jag nervös på riktigt. Vad är det jobbigaste med mig? Oh my god. Jag ska fundera på vilken av egenskapen jag ska säga. Nej! Det jobbigaste med dig. Oj. Jag tror jag vet vad du kommer säga. Jag vet inte om jag vill veta. Vad tror du att jag ska säga? Jag vet inte om jag vill veta. Gissa vad du tror att jag ska säga. Jag kan skriva här, så ser vi om det stämmer sen. Okej, för jag har två grejer. Ja, vad kul att du har två grejer som du kan välja mellan. För att de är så hemska båda två. Ett. Du kan vara lite dålig på att hålla tider ibland. Det är du med. Inte lika mycket. Jo. Jag står och väntar på dig väldigt ofta. Nej. Och två, att du kan bli arg på noll och inga sekunder. Och jag tycker att du kan bli arg på mig utan att jag förtjänar det. Jag tycker att du förtjänar det till 110%, för du gör helt orimliga saker. Nej. Jo. Nej. Jag ångrar att jag ställde denna fråga. Jag tror faktiskt att jag har en liknande fråga. Har du det? Nej. Ja, den är lite annorlunda formulerad. Okej. Vilken egenskap hos mig har du flest gånger kritiserat när jag inte är i rummet? Alltså, oj. Du vet typ när du pratat med så Carlisle eller med mamma, att du bara, Amanda är så... Oh. Men gud, det har jag inte gjort så mycket. Har du dockat med mig? Vänta, nu måste jag tänka lite här. Ja, men vet du vad det kanske är? Hur ska jag säga det här då? Du kämpar verkligen. Nej, men det kan nog vara att du väldigt ofta är lite för överambitiöst med tiden. Att du tänker att vi ska hinna med väldigt mycket mer än vad vi rimligtvis och optimistiskt sett kan hinna med. Att jag är dålig på att planera. Du planerar ofta alldeles för mycket saker. Ja. Och då blir det liksom att man bara kan misslyckas med det. Och då blir det väldigt hetsigt. Och jag tror att anledningen till att det är en av sakerna som jag kanske har pratat mest om med dig, när jag inte pratar med dig, är för att det är de sakerna som stressar mig när jag inte är med dig. Ja, att jag det. Måste komma till dig och göra jättemycket saker, och då hinner jag inte göra någonting annat med någon annan. Fattar du vad jag menar? Ja. Det skulle nog vara det i så fall. Ja. Ja. Bra att veta att man är dålig på att planera. Nej, du är bara lite väl optimistisk och överambitiös. Tror du att det är en dålig kombo? Men tror du att det handlar lite om att du också alltid kommer lite sent? Att det är nej! Jag inser nu att det här kanske kommer bli mer typ ett terapisamtal mellan oss. Berätta något som jag inte vet. Säg det! Men detta är så himla töntigt. Jag vet inte varför jag inte sa detta. Det här är så oskyldigt. Jag förstår inte än idag varför jag inte sa det. Vad? Nej, men för några månader sedan så hade jag... Alltså, jag hade tagit med mig salladslök. Hackad salladslök till skolan. Jag vet inte varför. Men i en liten låda. Uh-huh. Så när jag glömt denna i en väska i min garderob, så det hade börjat lukta. Och så plockade jag upp den, städade undan den, fixade det. Sen någon timme senare kom du. Och då luktade det fortfarande äckligt i garderoben. Och då gick du, då försökte du liksom så, oj, det luktar något konstigt i din garderob, och försökte lokalisera den här lukten. Och då sa inte jag att jag hade glömt en matlåda, den har jag diskat nu. Utan jag sa, ja, jag vet, det kommer från grannen. De står nog och steker mat. Varför ljuger du och sa
sådana saker. Det är därför jag menar att det är så töntigt och löjligt. Jag vet inte varför jag gjorde det. Men var det för att du skämdes? Eller var det för att du bara pratade innan du tänkte? Men kanske för att jag typ var beredd att bli kritiserad. Alltså så, inte att jag brukar göra det, men du vet sådär att man så... Ja. Ja, det är inte jag som har gjort fel i alla fall. Men... Men är det inte bättre att så, ja, jag kände det också och jag har löst problemet, eller så, det är problem med ventilationen. Det är jättekonstigt, Amanda. Det är så konstigt, jag vet att det är konstigt, det är därför jag skrattade nu. För att, alltså, också den här situationen har dykt upp lite då och då ibland och jag bara, varför ljög jag? Vad skönt att du kan komma, kom clean, ja, och berätta sanningen. Men det är nog faktiskt på den nivån, alltså jag har inte fler hemligheter för dig. Jag tror faktiskt det. Oj, ja, men det är jag ändå glad för. Ja. Men jag har faktiskt en liknande fråga. För att vi tänker lika och uppenbarligen skriver vi liknande frågor. Ja. Har du hemligheter för mig som du aldrig i hela ditt liv skulle tänka dig att kunna berätta för mig? Alltså det enda jag kan komma på är så väldigt äckliga saker som jag inte vill berätta för dig. Som vadå? Alltså, jag vet... Vänta, berätta det då. Om det finns någon hemlighet som jag aldrig skulle berätta för dig. Jag tror att jag har någon hemlighet. Va? Jo, säg! Säg. Jag såg att det är också en liten grej. Och det är också en sån grej som gör att du kanske inte kommer lita på mig i framtiden. Vad är det här? Nej, men när vi bodde ihop så hade vi ju liksom... Vi la in allting som vi handlade i en app. För att det skulle bli lika. Och då var det en period där jag hade det väldigt skralt och Amanda hade det väldigt göttigt. Då kan det hända att jag tog i lite ibland. Men vi snackar verkligen, alltså det är verkligen under hundralappen. Alltså är du medveten om att jag misstänkte detta? Nej. Jag vet alltså, jag har inte gjort det under en längre period. Nej, men du har, det var ändå varit jättekort. När jag hade det skralt och jag tyckte att du hade så mycket pengar och jag tyckte det var orättvist. Det var mer så här alltså, att jag visste att det inte, den här ska inte delas lika. Och så delade jag den lika. Men vad bra. Då... Men det är inga stora summor. Men menar du att du aldrig har gjort det? Nej, jag har avrundat ören uppåt. Jag kommer inte kräva tillbaka de pengarna. Tack. Men gör aldrig det igen. Nej, jag kommer inte göra det. Vad jag vet så kan jag ju alla dina lösenord. Har du något lösenord som du har hållit hemligt för mig? Ja, koden till mitt bank-ID. Kan du den? Vad är det? Det kommer jag inte säga. Jag tror det, jag har ju knappat in i bank-ID några gånger. Men jag... Ja, den har jag inte. Den har jag inte visat för dig. Varför inte det? Därför att det är koden till mitt bank-ID. Ja, men alla mina pengar. Tänk om du faller ner på marken och får typ en hjärtattack. Och så här, det enda sättet att rädda dig är att jag skulle gå och köpa en hjärtgrej och de tar bara Swish och jag kommer inte in på min mobil och jag har bara din mobil. Och jag måste komma in på mobilt bank-ID och knappa in där. Det är den sämsta situationen. Okej, om vi är ute... Ingenstans. Du ramlar ihop och blir medvetslös. Min mobil har lavat ur och jag vill beställa en Uber. Återigen. Då måste jag ha ditt bank-ID. Eller så ringer du 112. Kan du mitt bank-ID? Vad är det? Vad tror du att det är? Jag vet ju att jag har tryckt in det. Och jag vet ju att jag har också blivit så lite förvånad över vad det är. Har du ditt vanliga lösenord på ditt bank-ID? Mm. Amanda! Jag har vårt gemensamma. Har du vårt gemensamma lösenord på ditt bank-ID? Ja, ifall vi skulle vara ute i ödemarken, jag ramlar ihop och du behöver beställa en Uber från min mobil. Det här är det sjukaste jag har hört. Har du något lösenord som du har gömt dolt för mig då? Nej. Nej, om jag vet ditt bank-ID-lösenord så förstår jag det. Men varför har du inte berättat det för mig? Alltså varför kan inte jag ditt bank-ID-lösenord? Därför att någonting får jag väl ha för mig själv, eller? Men vad tror du att jag ska göra om jag kan det? Ja, ta mina pengar! Eftersom att du uppenbarligen inte har gjort det i Splitwise. Nej, jag tror inte att du ska ta mina pengar. Jag vill bara ha lite integritet. Lär dig säga det först, sen kan du få det. Hur många har du hånglat med? Oj. Men det vet inte jag. Vet inte det? Nej. Hur ska jag veta det? Ja, om det inte är så sjukt många så har man väl ändå koll på det.
Men det är så sjukt många då alltså. Nej. Amanda. Håll dig till en. Nej men. Nu sätter du mig i sits. Ja alltså vet du vad. Det är faktiskt du som har gett förslag på den här videon jättelänge. Och det var också du som sa att vi inte skulle få passa. Så att jag tycker inte att jag sätter dig i en sits som du inte gillar. Jag tycker att du själv har satt dig i en sits. Nej men alltså jag vet inte. Men det är ju mer än. Det är mer än 20. Men mindre än 300. Skojar. Nej, eller? Men jag tror att det är någonstans mellan 20 och 35 kanske. Något sånt. Hånglat med, inte legat med, hånglat med. Amanda. Jaha, då kan jag ta nästa fråga. Hur många har du legat med, Emma? Nej, nej, nej. Du pratar inte. Du har inte det på din lista. Jo. Visa att du har det på din lista. Jag ska bara. Nej, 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 Amanda. Nej, men du får inte skriva in. Du har inte det på din lista, då gäller det inte. Okej. Okay. Nu tar du nästa fråga. Jag håller ju inte med om detta. Nej. Och inte du heller, tror jag verkligen inte. Men ibland så skrivs det ju att jag är den roliga och du är den snygga. Hur jobbigt tycker du egentligen det är när någon säger att jag är roligare än dig? Jag tycker nog faktiskt inte att det är så jobbigt för att jag tycker det själv. Men det är ju inte sant. Jag tänker att så här, det hade varit en annan sak om du hade varit både den roliga och den snygga. Ja just det, och du hade bara varit tvillingen. Ja, men sen såklart så här, om jag hade fått välja mellan rolig och snygg, då hade jag nog valt rolig. Men jag är liksom mer än nöjd med att vara den snyggaste. Den tuffaste frågan. Hittills. Oj, är du redo? Nej. Om du får välja mellan mig och din pastamaskin. Vem väljer du då? Åh, vad svårt. Nej! Nej! Jag måste fundera. Jag är så kräft. Det har ju sina fördelar och nackdelar, båda sakerna. Utan pastamaskinen så kan jag ju inte liksom njuta av livet. Men utan dig så kan jag ju faktiskt göra det. Och med den så. Nej, pasta kan man kavla. Men dig kan man inte kavla. Det ska jag säga nästa gång när du pratar om en fantastisk Asta. Din pastamaskin är. Okej, då tar vi tillbaka. Jag väljer pastamaskinen. Har du någon gång tagit sönder eller spilt på ett klädesplagg eller en grej som vi har likadana av, sen bytt i smyg och tagit min hela? Det roliga är att du har gjort det här. Du har gjort det här. Och jag har också gjort det här. Så jag visste det. Aj. När då? Vilka gånger? Alla gånger? Ja, alltså jag lånade din beige hoodie och spillde kaffe på den förra veckan. Men jag ska, den stora beige. Men jag ska lösa den. Jag ska lösa det. Den. Jag löser det. Hur då? Med kaffe, eller jag ska lösa det med kaffe. Nej, jag spillde med kaffe. Jag ska lösa det med galltvål. Senast du använde galltvål, Emma? Ja. Så försvann färgen. Ja. Men det är ingen färg på en beige tröja. Det är väl ändå färg på en beige tröja. Ja, men det är inte lila. Jag löser det, okej. Okay? Alltså senast jag gjorde det här är ju kanske för 10 år sedan. Ja, men det är och det du gjorde det förra veckan. Nej, vet du vad? Jag skulle faktiskt aldrig få för mig att ge den tröjan till dig nu och låtsas som att det inte är jag som har spillt på det. Det skulle jag inte göra. Nej, men för jag har varit med om det förut, att det plötsligt dyker upp fläckar på mina kläder som jag inte liksom har varit en del av. Mm. Och då är det också så, har jag blivit senil? Men då är det alltså du. Jag har inte gjort det medvetet på 6-7 år. Vi bodde i Göteborg för 6 år sedan. Vårt första år i Göteborg så gjorde jag det med en tröja. Är det den gula? Ja. Men i slutändan så var det ju fläckar på båda två. Och den andra fläcken var inte mitt fel. Nej, för jag gjorde samma sak. Du gjorde det! Och här sitter du och säger att du inte har gjort det på 10 år, Amanda. Det är 6 år sedan. Varför hatar du alla våra följare? Va? Säg sanningen nu. Vad vill du komma fram till? Nu ser det ut som att jag gör det. Det
det gör jag inte. Jag hatar inte alla våra följare. Varför försöker du inte? Nu ser det verkligen ut som att jag gör det. Kan du sluta? Jag gör inte det. Jag älskar er. Jag är så tacksam. Jag har ingenting emot mig. Nu låter det ju som att jag gör det. Emma, på riktigt, nu får du mig. Jag vill bara plåga dig. Nej, det är klart du inte gör. Det är klart du inte gör. Du ska få en riktig fråga. Alltså, f*** you. Okej, Amanda. Vad innehåller den lådan som är under din säng? Jag har ingen låda under min säng. Jo. Amandas låda. Vad innehåller den? Nej. Jag kastade faktiskt den i flytten. Nej. Jo. Du kan hem och kolla. Inte innehållet. Nej. Nej. Men jag har ingen låda under sängen, så att jag vet inte hur jag ska svara på frågan. Nej! Amanda! Du kan berätta själv, vad har du under nej, din låda? Nej, så jag går inte svara på den här frågan som du har skrivit på din lista. Okej, så här då! Du ska få se ett klipp. Nej. Och sen så ska du förklara vad det är vi skrattar nej, åt. Nej. Jag tror jag vet vad det är. Är du redo? Nej, jag är inte redo. Jag tar den här. Och jag får ont i magen nu när jag tänker på varför. Varför skrattar du, Amanda? Jag kom på ett tillfälle. Nej, släpp det! Släpp det, Amanda! Amanda, vi pratar inte om det ögonblicket någonsin i våra liv igen, okej? Okay? Amanda! Nej, okej, okay, jag vet inte om jag ska basera det på det då eller inte. Nej, basera det inte på det, för det ögonblicket har aldrig existerat. Nej, okay. Alltså, det jag säger i videon, vi ska aldrig prata om det här någonsin igen. Jag menar det. Men vi behöver inte prata om det. Jag vill bara att du ska berätta. Jag skäms! Jag råkade ramla på marken. Helt naken. Jag hann inte ta emot mig på något sätt. Det är verkligen liksom knubbsäl. Framför en kille som jag inte hade träffat många gånger. Okej, nu har jag sagt det! När du också skulle klättra över. Nej! Det är så förnedrande. Att också bara så helt naken. Det är så verkligen förnedrande. Bara utan att ta och bara ligga där på marken och bara... Vad hände precis? Kan vi snälla spola tillbaka? Och det värsta är så här, det var inte heller liksom i lite så mörker eller dovt ljus. Det var i klart och tydligt dagsljus. Det är så hemskt. Det var så hemskt. Det är så fantastiskt. Nej. Ja, nu är det sagt. Jag kanske klipper bort det i redigeringen. Nej! Har du fuskat på ett prov någon gång? Det har jag absolut gjort. Jag rekommenderar inte det. Amanda! Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Men du har också gjort det! En gång så skrev vi ju halva provet var. Och bytte halvvägs. Så vi behövde bara plugga på halva provet. Nu behöver vi inte prata mer om det här. Nu tar vi en annan fråga. Rekommenderar inte. En gång fuskade du ju. Alltså brutalt. Amanda! Alltså, var det inte Amanda! Du som... Vi ska svara på frågor här. Jag har inte svarat på var frågor. Var det inte du som hade en bok under... Nej, nej. Alltså under bordet så la hon ner boken. Och sen så kunde hon bara sitta så här och läsa. Och skriva. Och läsa. Och så bläddrade hon så med foten. Ja, då sa lägg ner böckerna på golvet. Och då gjorde jag det. Fast uppslagen. Ja. Jag var ung och dum. Jag förstår inte att ingen kom på mig dock. Det var faktiskt helt sjukt. Ja, det var faktiskt helt sjukt. Ja. Nu går vi vidare. Okej, Amanda, din sista fråga då. Har du något komplex som du har fått på grund av mig? På grund av dig? Mm. Hur då? Alltså typ att vi... Eftersom att vi ändå är ganska lika. Ja. Vi beter oss ganska lika. Och att du snarare har sett ett beteende i mig som har gett dig komplex. För att du kanske gör det likadant, men det är på grund av att du sett det utifrån som har skapat den. Typ. Det är nog tvärtom då. Att jag vill ha din käke. Och din haka. Den är ju sned. Nej. Min haka. Nej, men det är så dina käkben. Skojar du? Nej. Det är mitt största komplex. Va? Det är skitsnyggt. Okay. Ja, men då har det skapat komplex hos dig. Ja. Har du det på mig? Ja, men det är nog samma där med dina ögon. Att du har större och finare och öppnare ögon. Och ditt leende.
Du har ett väldigt fint leende. Men det har du också. Men inte... Jo. Och det har skapat en komplex för mig, för att jag ser att du... För att man jämför sig så mycket mer när man är så lika. Mm. För då blir det så himla tydligt. Ja, och det är också intressant att så här, bara för att någon säger att mina ögon är fina, så behöver inte betyda att dina ögon är fula. Jo. Nej. Men nej, men det blir det, det är det gärna facka med en, att man drar de slutsatserna på egen hand liksom, som egentligen inte betyder någonting. Nej, och sen blir det ju oftast när folk står och ska så här se skillnad, så står de så och bara, ja men du har större ögon och du har lite spetsigare där och du har lite så, och då blir man ju också så direkt jämförd. De menar ju aldrig något illa med det, utan de försöker bara se skillnaderna, och så blir det ju det som man bara, okej. Jag har skitfula ögon. Alltså så här, att det liksom blir automatiskt så. Men däremot har jag nog tvärtom. Alltså jag har ju vant mig vid att se dig. Så att man vänjer sig mer hur ens egna utseende ser ut. Verkligen. För ibland kan jag lite, jag vet inte om jag kan kalla det komplex, men tycker att mina vader är lite väl stora. Och så ser jag dina vader och så tycker jag inte alls att de ser så stora ut. Och då så men har jag större vader än dig? Eller är det bara för att jag tittar på mina vader uppifrån? Ja, jag och tror dina det. Vader liksom... Ska vi jämföra? Nej, jag tror att de är identiska. Alltså. Ah. Nej, men så där är det tvärtom. Där är det att jag själv tittar på mina vader uppifrån och tycker att de är skitstora. Och sen så tycker jag inte alls att dina vader ser så stora ut. Och då tänker du och då tänker jag att då, nej, men då ser jag inte mina vader. Då tänker man kanske inte på det. Nej, nej, exakt. Och dina ögonbryn. Alltså det värsta jag vet att noppa mina ögonbryn. Jag hatar det för allt i världen. Men det är sen bara hoppas jag så automatiskt att de ska bli fina ändå. Sen så fixar du dina ögonbryn och har jättefina ögonbryn. Och så tänker jag så här, ja men då har jag fina ögonbryn och så slipper jag noppa. Men det har du ju. Nej. Men jag älskar att det är verkligen en grej som du kan styra över. Jag vet, men det är så jobbigt. Alltså jag hatar det. Då har jag den sista kvar. Jag trodde att du var över. Oh. Vilken egenskap ogillar du mest med mig som du också själv har? Men det är nog att prata mycket. Är det det? Ja, men det, jag tror att det är för att jag själv har komplex över att jag gör det. Och sen när du gör det så är det som att så här, jag måste ta ansvar för det. Eller att så här, det är jag som har pratat för mycket nu. Men det där är så konstigt också, för det kan jag också känna. Alltså om du har pratat jättemycket en kväll så känner jag att jag behöver prata mindre. Exakt, för man behöver komplicera ner det. För att kompensera. Det är helt sjukt. Fast jag har suttit och typ inte sagt ett ord. Nej, för så kan jag också bli. Så ska det inte vara. Nej. Men det är ju också för att man har fått så mycket kommentarer om det. Och för att folk ser oss väldigt mycket som ihop. Exakt. Och det är väl den enda situationen som jag kan tycka att det är jobbigt att folk ser oss som samma person. Ja, och jag tycker inte att det är jobbigt när folk säger fel. Eller folk liksom så här. Men just en grej som är jobbig när folk blandar ihop oss är just det där. Ja. Att om du gör någonting som jag inte skulle göra, eller du gör någonting som jag tycker är jobbigt med mig själv, så behöver jag liksom ta ansvar för det, eftersom att den mottagaren inte ser skillnad på oss och inte vet om du är Emma eller Amanda. Ja, men exakt. Och då måste jag ta ansvar för att de kanske tror att det är Amanda. Ja. Och då kanske det är jag som har gjort det här som är konstigt. Fast när jag satt där och gjorde jätterimliga saker. Alltså det är det som typ blir problemet när folk inte kan se skillnad. Att vi måste ta ansvar för vad den andra gör, eftersom att det kommer färga mig. Ja. Vad du gör. Men alltså, jag vet inte vad det här blev för video, om det blev mer ett terapisamtal. Men jag hoppas att ni uppskattar videon. Det var ju jobbiga frågor. Ja, jättejobbiga frågor. Ja. Och jag hoppas verkligen inte att ni ser på oss annorlunda efter det här. Vi är snälla människor. Hörrni, det är sommar och jag och Amanda har mycket, mycket mer tid att lägga på våra sociala medier. Just det. Så, vi ska börja planera de här videorna som vi har skjutit upp för att vi inte har tid. Det vill säga, Sims-video, om ni vill ha en sån. Vill ni det? Gilla denna videon. Jag tror att de har skrivit tillräckligt att de vill ha det. Jag tror inte jag tror också igen. Det. Men vi kommer göra det nu. Med det sagt, vi kanske hoppas det tar några veckor innan den kommer upp. Det kommer men, det göra. Men det vi kommer filma den så snart vi hinner. Men ni kommer få se mer av oss i sommar. Minst en video i veckan på YouTube. Och målet är väl i alla fall varannan dag på TikTok. Ja. En ny video. Sen kommer vi ha live i alla fall en gång i veckan. Ja. Vi ska bara bestämma vilken dag det blir. Ja, för söndag är inte jättebra faktiskt. Nej. Utan vi tänker kanske så antingen någon förmiddag. Eller frukost. Eller någon eftermiddag i veckan. Vad tycker ni? Vad passar bäst ja, för er? Liksom? Vad passar bäst? Är det bäst så 9-10 på morgonen? Eller vill man ha efter 16-17 typ på eftermiddagen? Och då snackar vi vardagen nu. Exakt, på sommarlovet. Precis. Skriv här nere vad ni vill. Ja. Så ska vi försöka hitta ett passande datum där vi kan ha live. Ja.
Och skriv gärna om ni har något förslag på en video som ni vill att vi ska göra. Ja. Vi vet att ni vill göra Sims, så det behöver ni inte skriva. Nej. Vad ni vill för andra videos. Tack så mycket för att ni tittade på denna videon. Ja. Puss och kram. Hej då! Hej då!